Jo, välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, jajamän, och det är tillbaka en helt ny video, jajamän, och idag blir det lite test. Jag ska testa lite, ja, som inte testat lite knockos, alltså den här har jag inte testat, och den här har jag absolut inte testat. Men nya, och jajamän, och det är nice. Och sen har jag även nytt snus, så man kanske ska även testa det också. Liksom, och jag tänkte då testa lite snus och Nocco energidryck, alltså energidryck och snus. Varför inte blanda kombinationen bara för att göra lite special. Så vi kan börja med att testa den här snusen. Jajamän, vi tar den här så här. De är väldigt små och vad de, ska vi se, heter här. Ska vi se här. Där. De heter så mycket som, jag vet inte om ni såg, men de heter Catch, Spearmint, Mini, White. Ja, och typ ser ut så här, de är ganska små. Så. Alltså, jag vet, alltså många minns nu som jag har smakat, om det så här helt, alltså där. Men alltså den här tyckte jag verkligen, om den här Spearmint, eller den här. Alltså den är ju riktigt trevlig, måste jag säga. Riktigt trevlig, måste jag säga, och ja, nu ser jag, ja, försöker bara få lite mer, ljus och där. Mm. Och ja, det är riktigt trevlig, måste jag säga, och det här får faktiskt en 10 faktiskt, och i utseendet så får det en också en 10 faktiskt. Det är väldigt högt, men det är en värld. Jajamän. Och nu tänker jag så att vi ska gå över till lite Nocco. Och ja, jag har lite cola så jag kommer liksom dricka lite mellanåt så jag känner av. Så att vi börjar med den här. Nocco Ice Soda. Okej, ska vi se hur trevlig den här då. Mm. Man kör alltid en tredje för att. Ja. Ja, men den var god som. Alltså riktigt härlig, och jag tror att den hade varit jävligt god kall faktiskt, och jag vet inte om det bara jag, men lite pärnotoner eller någonting är det ju som jag känner att det är liksom. Och jag tror att man kan läsa här bak. Ja, grön, det står så här, grön teextrakt. Mm. Jag kände att det var någonting sånt där. Jajamän, men alltså om man går till den här, alltså den här får en 8 av mig. 8 av 10. Utseendemässigt faktiskt så får den en 9 utseendemässigt. Och den doftade rätt så härligt faktiskt, måste jag säga. Riktigt härligt, och innan vi börjar på nya så måste jag bara ta lite för att man ska känna smaken också. Känna alla karaktärer och aromer och allt det där. Ja, då går vi på Nocco. Den, jag ska säga Nocco Blast. Okej. Okay. Alltså, det smakar väldigt mycket tuggummi. Alltså jag känner igen smaken liksom, och jag tror att det finns en annan som smakar exakt som den här. Det finns en också som smakar exakt som den här. Jag tror att det är den här rosa, jag vet inte exakt, men för den också har så här, tuggummi smak. Och det står samma här på den här också, grön teextrakt och sånt där, men alltså ja. Men alltså,
måste ta en till för att liksom bara känna extra. Ja, är riktigt trevlig. Men alltså, den där landar på en nya. Och utseendesmässigt så får den en 10. Får den. Alltså, de där två var riktigt härlig. Och sen har vi ju, och jag kände så att jag ville blanda lite koncept. Alltså, varför tar jag snusvideon igen? Varför att man bara tar både en, när jag testade Nocco och snus igen? För att då blir det bara en nice video där. Och den här var riktigt nice. Den här snusen, experiment, är riktigt trevlig. Och ja, vad mer ska man säga om, då, om den? Alltså, riktigt trevlig. Min är lite, lite söt ändå, nej men... ja, vad mer? Alltså, har ni testat den här? Kommentera gärna där. Men ja, men jag tänkte säga, det var allting för mig. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna på tummen upp. Prenumerera gärna. Dela den här videon gärna med en kompis. Och vi är nära 400 prenumeranter. Jag hoppas vi kan nå dit snart. Och tack för att ni visar intresse på den här videon att kolla. Och glöm inte att vi kan nå 10 likes på den här. Hade varit awesome. Så hörs vi i nästa video. Får ni ha det bäst. Så hörs vi. Hejdå.